Hej, det här är Lego Monster 693 och idag ska vi visa hur man bygger min Lego-byggnad. Det första det är en sån här fyrkantig 4x4 bitars tar du och börjar med, och sen tar du en rund 2x2 bitars och sätter den på undre sidan här. Där. Så, den ska på i mitten. Sen tar du nästa bit och tar du den här runda tjocka biten, och den är en 2x6 bitars. Tar den. Sen tar du den här också, och den och den. Tar den här lilla staven eller vad det kallas och sätter den så. Trycker till. Så det klickar till. Sen tar du den. Sätter i mitten av den stora runda. Sen tar du den här och sätter i det hålet. Sen går du tillbaka till den här igen. Då börjar du först med att sätta på en 2x4 bitars. Sätter på den längst ut. Du sätter de två, ja, du ska ha 2 stycken sådana, och då sätter de här längst ut. Så. Sen ska du använda 2 såna här. Sätter dem där och där. Så ser det ut när en är klar. Så. Sen tar du 2 stycken 1x1 bitar. Sätter dem båda i det här fyrkantiga lilla hålet. Så. Sen när den här biten är klar, då ser den ut så. Sen tar du den här och sätter på den där.
Så. Där har du den. Hej då.